Ja, men kör bara Sassan om One Genimer. Och idag så ska vi köra lite, vet du, Trial 2 med, vilken då? Tjena, man, Felix heter jag. Ja, är det bra med dig? Nej. Jag sitter och pratar med dig, skit. Vi har aldrig kört den multiplayer-versionen, så vi ska testa den. Jag har inte kört spelet heller. Nej, han har inte kört spelet. Det kommer gå bra det här. Jävlar, det är första. By the way, när du säger så här, number one gamer, det du säger i början. Jag vet inte, skit för sig. Låter som att du får ryssland och går och gutter karato. Nej, man hör knappt vad man säger. Är du inne förresten? Ja, det är typ... De, nej, vänta, ska jag skippa ifrån? Ja, skippa. Där är du! Vad gör min gubbe? Ja, man kan styra på dumma. Ja, du kan ju byta gubbe så här. Du kan byta till, du trycker på 1, 2, 3, 4. För att kunna byta. Fast det... Jag har en tjej. Jag är tjej. Så nu måste man typ samarbeta här typ. Oh. Helvete vad fint spel. Jag vet, det är nice som fan. Det är som World of Warcraft. Det är helt... Kom här, hoppa på bubblan. Åh, oh, vad coolt. Ah! Jag har aldrig gjort något liknande. Hur fuckar den här bubblan orkarna tjockisen? Nej! Jag kan ta den här. Här ska man då, tar jag. Ja. Sen... Sen hoppar ni här. Skjuta pimor till. Du rör sönder bubblan. Gjorde jag? Ja. Det går att skjuta sönder. Jag hoppas att jag bara ramlar ner. Det är så jävla coolt spel. Mm, det är jävligt snyggt. Alltså. Det är en checkpoint. Åh, ring! Nej. Just det, min mikro det är bra. Ja då, det är lugen. Så att inte... Efter vi bara, fan, man hörde inte fel. Kolla, tryck på E. B. E. E. Vad är det för något? Ställer du spaken så trycker du på E. Sen trycker du typ S eller D. Vadå? Ja, där. Det är du som rör han. Ah, vad fan ska jag göra? Jag vet inte. Ja, vänta. Du ser där nere där. Jag flyttar på den där. Du flyttar på den där. Ja, okej. Okay. Ja, kolla. Vadå? Fortsätt. Vad gör vi för något? Jag vet inte. Flytta den typ till höger. Ser att det kommer eld. Ja. Ja, det är jag som gör det där nedanför. Vad fan ska vi göra? Ja, i helvete. Oh, kan du flytta ner den också? Nej, den, jag tycker att kanten fortsätter. Så. Ah, okej! Okay. Ska vi göra det? Ja, testa. Testa. Ah! Det var ju meningslöst. Vänta, vi gör så här då. Jag släpper. Du släpper inte det. Nej. Jag kanske måste ta bort den där från elden. Ja. Så, okej. Okay. Vad gör du? Åh, jävlar! Ah! Ah! Ja, det var så vi skulle göra! Ja, vad fan! Hur kommer jag ut därifrån nu då? Så! Ah. Nej! flytta upp den där! Flytta upp den där grejen! Det här är ju som Narnia! Ja, du... Nej! Jag tar ihåg! Jag får vara den här gubben. Okej, okay, nu gör vi så här då. Ta bort den där. Här, visst, ödrar du att vi ska ju så här kanske? Och sen, ja, sen in här. Ah, shit, det gick inte. Okay. Vad ska man göra? Du, nej, vänta, jag kommer ihåg en sak. Kolla här. Ja, så ser du. Vänta, ska den in dit, eller bra? Ja! Upp den igen. Så! Nej, det gick inte. Nej, det är eldvägen. Vänta. Det va? Är det så här sex går till? Nej, vänta! Så, nu jag ska säga här. Ta upp den här, in där, alltså. Sen tar man den här, så! Nej, ja! Okej, okay, nu måste du upp den där, jag tror att vi går in i den. Va? Jag hoppar över den här. Ja, men nej! Nej, oh my god. Så. Yeah, pro gaming! Vi är pro... Oh shit, du har skett någonting med det där. What the fuck, wow, du... Jag kan typ släppa ner sådana där, ja. Det är det enda jag kan göra. Du behöver en julklapp. Vad gör man här då? Ja, jag kommer bubbla här. Da! Ja, jag tror det. Men da, där i bubblor. Men det kommer ingen bubbla för. Nej. Nu är det där coola. Ja, nu gör den här då. Oj. Kolla när jag slåss liksom. Det ser helt mongo ut. Ja, men vi ska göra. Vi ska hoppa. Det kommer en bubbla här snart.
Jag sådde med mig. Man hoppar på, kom igen, bubblar. Fan varmt måste vara i vattnet. Det är värsta eld där runt. Värsta eld. Värsta eld. Fan, det ska komma bubblor. Vad är det här för skit? Där, där. Där då. Nej! Det slår inte! Jag vet inte meningen. Då kommer du typ göra någon sån här... Kan jag göra så här, ja? Ja då. Nej! Okej. Okej, okej. Här måste... Vart är jag? Jag sitter... Jaha, så. Jaha. Här uppe måste vara snabb som fan. För det, nej! Vad fan gick sönder? Här uppe måste vara snabb som fan. För den här grejen här, den går sönder. Oj. Ja, men nu, jag kan det här. Nej! Ja. Vad fan kom det upp? Okej, hoppa nu då. Då! Det står inte den här vattenpölen här. Annars kommer den inte. Så. Oh. Kom hit! Det går. Nej, vad gör du? Right in the ass. Ah, vad fan, vilka hårda pejlar du kan skjuta. Ha, ha, ha. Vad fan, man är påför jag antar på. Vad gör du? Jag byter gubbe. Nej, nu byter du ut den där. Men så här. Nu då, kan bubblan komma eller? Var det här borta då? Nej, här var det ingenting. Nej! Bubblan! Ah, jag ska nå! Ja! Nej! Vi har inte klarat så långt. Nej, vi ser jävla värdelösa. Nej, vad fan. Då ställ oss här på sidan. Kom igen nu då. Nej! Du måste snöka ner när vi åker. Nu! Okej, okay, slå fan ingenting nu. Jag är för tung. Hoppa! Åh! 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 Nej! Jag ska klara! Du är där nere. Vad jag? Nej! Jag hoppar på att lämna ner. Åh! Vad i helvete? Jag måste börja om. Åh, störigt. Fuck you. Så. Nu, jag ska ta! Nej! Du ramlar ner igen! På sådana spel! Nej! Men, så jag går vidare, kanske du kommer upp då automatiskt, jag vet inte. Kanske. Nej, men vad fan, jag kommer inte upp på bubblorna. Jag blir tokig. Jag måste ha din hjälp här ändå, ja, tror jag. Jag vet. Ah, shit, det går inte. Om jag gör så här nu, att jag... Klarar. Jag klarar det, det är lugnt. Kan du komma hit nu sådär? Nej! Vad är du någonstans? Jag fattar det. Nu borde du komma till mig. Jag tog ju en checkpoint nu. Men hur klickar för att komma till dig då? Jag vet inte. Nej, det kan jag inte. Men jävla bögrejer. Det är tokigt. Nu, jag ska klara det nu. Alltså, fan! Nej, jag kommer inte över till andra sidan nu. Vänta! Kom igen! Klarar du det? Nej, vänta! Nej, men varför kan du hoppa för det? Jag blir fan galen! Du kan hoppa på den här grejen, du kan inte hoppa längre. Får du spamhoppa någon sån där skit? Ja, men jag ska ta det lugnt. Ta det lugnt, Felix. Ta det lugnt. Andas. Jag vet fan vad jag är någonstans nu. Jag är ju fan upp. Men nu, jag måste ju kunna komma till dig på något sätt. Det borde man ta om jag klickar... Om typ... Läs check. Ah, nu! Men LOL! Jag bara behöver klicka på return to next checkpoint. Jag har ingen aning. Åh, här är en teleport. Zitt. Okej. Okay. Ja, vi ska flytta så man kan hoppa över där. Vänta, vi gör så här. Så. Nu släpper vi. Zoom. Om inte du klarar det här, då jävlar. Vänta, return till last check. Gud vad jag är sugen på det här spelet. Du kan komma till last checkpoint. Men vad fan, jag ramlar igen. Nu jag kom till dig. Oh shit, monster. Vad fan är... Slå dem.
gör någonting. Slå dem! Använd din bow! Det där jag byter gubben. Den där gubben är sämst. Jag vill vara tjock. Okej då, var tjock sen nu då. Så är jag bow-killen. Eller bow-bruden. Bow-bruden. Vad heter det då? Ah, shit! Ah! Huntsman. Men du måste killa han på magen. Jag kommer dö. Du kan slå sönder sånt här då. Va? Ja, med gubben. Men den där tjockisen. Åh, jävla badass. Vad fan ska vi nu då? Det är någon spak vi måste dra i. Det var ju löjligt. Ska vi se om vi hittar någon spak. Ja, du kan ju se här. Nej. Får jag upp hit om du kan då? Jag vet inte, man ska stå på de här tror jag. Vänta, level up gjorde jag. Levla? Ja, man finns level på det här. Man kan späcka såna skit. Men man måste typ, kanske... Ej, testa slåss med den här. Håll in... Vänta, jag ska testa. Jag är drag. Jävlar. Du kan byta vapen också med det här. Du kan typ, om du använder scrollen. Scroll, okej. Okay. Vänta, pjum. Åh, oh, kolla in där då. Men lol, va? Jag är grym på det där, ja. Kan det här, du är bra. Borde med VM i det här. VM, OS. Ja, du går med OS i det här. Det här är fint. Kommer upp eller? Åh, oh, eld! Hjälp! Ja, men kan du ha kommit? Nej, jag tror här. Jag får gitt om det är eld. Ah, okej. Okay. Nu skiter jag. Nej, jag går in i elden. Så, nu får det vara så. Eld, varm. Ah, nej va? Men, vad är det här nu då? Ska vi hoppa, måste vi hoppa på en bubbla eller någonting? Vi måste ta bort den här då. Du, får jag vara magikubben då? Ja, hur gör jag då, va? Du vet det... Tyck på typ den gubben, tyck på trean. Vad gör han för någonting? Han gör såhär, kolla han där uppe. Det är det enda han gör. Han bara, my life is pointless. Gör en fyrkant för att se vad som händer. Okej, vänta. Måste vara... Det är typ enda han kan göra. Jag gillar sig själv. Lyfter den, alltså. Ja, det är så det ska göra tror jag med de där teleporterna. Flytta teleporterna med gubben. Jaha, okej nu. Testa och... Nej, här är spakarna för fan. Bra! Okej, håll in den och flytta vad du vill. Flytta den hit, ja. Släppa den. Men klicka din jävel. Så. Så tryck på... Nej, men oh, fan, kom igen! Oh, ja. Fel håll. Jag vet inte fan vad ska göra. Vi gör sådär då. Så. Whoop! Nej. Whoop, whoop, whoop. Men det går inte. Jag är skit. Jag kommer inte härifrån. Ah, nej. Vänta, jag kan ju så här att nej, jag kan inte göra någonting. Men vi dör. Jag vet. Return to next checkpoint. Gör du med det då? Ja, där. Men vad gör du det? Varför jag kommer ju upp ju. Hur gör du det? Hur kommer du dit? Jag klickar på esk och sen typ return S. Less. Jag menar alltså escape. Esk. Ja. Jag säger esk. Esk! Stopp esk! Nu upp och ner igen. Vi ska flytta här typ. Ja, man kan flytta den så här. Man ska ha elden så här då. Jaha! Så det kommer bubblor. Sådär ja, perfekt. Nej, för långt bort. Ska du då? Jag solar. Inte för nära! Det vi gör då! Åk ner till den där bubbelgrejen. Ja, vänta. Då kommer bubblor. Ta bort den där lådjäveln. Nej. Så. Ja, kom hit nu. Det borde bli bubblor. För hela... Ah, shit, jag dör! Kom in med bubblorna. Jag tror bubblorna brinner. Men det kanske de gör. Jo, vi kanske måste fixa till den. Det kommer ju bubblor. Ah! Där.
Ja, jag gör det. Så. Ah! Så kanske det ska göra. Du är då. Ah! Nu borde komma bubblor. Nu! Nej! Nej! Ja, du klarar inte. Oh my god. Du kanske borde stå en och en på den här. Ja. Nej, jag kan inte hoppa upp på den här då. Det är som Minecraft. Nej! Alltså, du med det där liksom. Du ser jävla grym. Nu är min tur. Om du vill klara... Det är typ lägen så här i luften typ. När du hoppar. Vänta. Ah! Nej! Det är så jag behöver den här. Alltså, vad händer? Du gillar den magiska gubben nu då? Va? Du gillar magiken nu då? Ja. Göra fyrkanter. Få en liten prutt. Vad fan är det som pratar? Berättelsegubben. Ja, han är gay. Han bara, han gör lådor, men det är ingen... Nytta liksom. Så. Där kommer bubblorna till 1000 år för dem. Så. Ja, hoppa klart nu. Jag lägger en låda där så kan man landa på den. Jag behöver en låda. Hur fan kan du misslyckas där? Jag vet inte. Nu är den här bubblan i vägen. Du kan gå hur högt som helst det. Kolla! Svårt! Hejdå! Men fuck you! Wow, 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 wow! Eld! Hjälp! Hjälp! Eld! Ah! Ah! Jag dog! I got you back! Ah! Det går inte! Det här spelet är svårt! Jag vet. Det här är svårt. Jag behöver din hjälp här nu, jag vet inte. Ja, men jag vet inte hur man gör. Så, jag tror jag behöver inte din hjälp. Jag kan precis inte hoppa över! Jag kan säkert inte hoppa över. Men stå still en stund bara. Kom igen! Oh! Nej, jag är så dålig på sådana här spel. Det är lugnt, mannen. Jag har din backup här. Ta en last checkpoint. Ja, hitta en checkpoint. Ja. Tapp! Nu behöver inte jag jobba, härligt. Behöver inte jag hoppa. Nej, jag ramlade ner där! Hur fan gick det till? Hur lyckas du? Jag stod en höjd. Åh jävlar! Ta gubben, nej gubben. Jag ska bara döda mig med vägen. Ah shit, jag kan inte döda mig själv. Hjälp! I got you back! Jag såg alltså, boa lite. Ja. Åh, det är en boa gubbe där uppe. Jag kan se låd. Nej! Shit. Ta slagsgubben! Da. Du fattar det ingenting vad du gör liksom. Du bara, vad händer? Jag försöker kasta låd på. Nej, jag missade! Fan. Va? Ha, ägd. Ja, jag la en låda där. Ja, vi ska hitta tillbaka tror jag. Vi sitter typ upp hit. Där är han, där är han. Ha! Va? Okej, lägg en låda här. Bra där. Åh, pro gaming! MLG! Ah! Jävlar! Nej, jag ramlade! Ah, jag kom i fattor! Det här är inte, det här är inte. Ah, nej, jag ramlade igen! Vad ska man göra här? Åh, här måste slåss. Vadå? Jag kommer. Det är lugnt. Jag kommer. Och det är boss nu tror jag. Ja, jag kommer och kasta lådor. Så nu måste vi teamwork här. Wow. Okej, kanske inte var en boss då. Än är en boss. Nej, en checkpoint. Checkpoint. Jag såg bara chips och dipp igen. Ah, shit. En låda. Chips. Ja, det ska jag fan. Åh, jävlar. Spindel! Ah! Jag hatar spindel. Han är frist. Slå han! Swag! Get raped! Nej, vi kan hoppa på den här då. Här.
Nej, det är bara så slår. Jag måste väl klara det. Jag lägger en låda. Det är så. Hoppa. Nej, nej, nej. Ja, jag klarar det. Ah, spindel, hjälp, hjälp, hjälp. Spindel. Kommer de kvart. Nej, jag ramlar ju. Det var lite utmanande den här banan. För dig. För det är första gången du kör liksom. Oj, jag klarar det. Åh. Okej, okay, man ramlar om den där. Nej, jag dog. Det är lunch. Ja. I got you back. Nej! Det var ju svårt det. Det klarade jag knappt det här skiten. Oj, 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 jag kommer upp. Men jag kan hoppa komma upp, eller? Okej, okay, du ska hoppa. Han bara, please. Okej, okay, hoppa, hoppa samtidigt som jag då. Åh, oh, man kan snurra runt. Kolla min sköld. Oh, yeah. Jag kommer klara det. Oh, yeah. Oh, yeah. Är du redo? Du kan du lyckas alltså. Det är en ny låda här. En ny låda. Ja, men jag gillar låda. Ja, men nu är jag här uppe. Nu ska jag ta en check på en låda här. Nej! Jag ramlade ner. Ah, jag dog! Nästan. Nej, det är en check på det. Det går inte. Du, det finns ingen checkpoint här. What? Nej, skoja. Kan man dubbelhoppa? Ah, nej, dog. Det är bara du som lever. Va? Nej! Fan, inte förbi här. Kom igen! You can do it. Okej, okay, hoppa den. Hoppa den med att gå upp nu. Nu! Nu! I can do it! Det är bra för det här spelet. Nej, nej, jag vill inte att den ska hålla på så här. Stå still. Ja. Nu ska vi se, vi lägger en... Men flytta bort tjock. Så. Men tjock! Så här. En låda. Ja, men jag behöver inte. De hjälper mig. Vad fan, hoppa upp. Ja, nu hoppar ni då. Ah, nej! Nej! Där närmst är någonting kommer med flit. Okej, nu. Oh. Om det så är sist. Nej, gå där då. Ska jag dö? Mm. Ja, ah, vadå? Vad händer då? Då börjar vi om. Nej, vi börjar om på den last checkpoint, tror jag. Ja, men då. Ja, oh, det är jag. Åh, oh, vad fan. Men. Lol. Alltså. Om vi visste om det skulle ha gjort det på en gång. Ah! Nej. Det kan väl bli enkelt. Nej. Är lugnt? I got this. Oh! I got this by the dick. Nej, men kom igen. Stå L när jag är oj. Det är svårare här borta. Åh oh, nej. Nej, så ramlar ner. Fan, driver eller? Jag dog. Nej. Jag är tjock i skubben kvar. Han kan inte klara. Alltså det här måste vara den svåraste banan hit. Eller svåraste banan. Ja, men det är väl banan. Vet jag. Så, jag är klar nu. Checkpoint. Done. Oj, va? Klarar du det? Mm. Du är proffs, du. Jag vet, mannen. Oh. Holy shit. Det här ser ut som... sån här mäffle. Okej, okay, vänta, nu gör vi såhär. Du ser den där... Vad fan går inte att flytta på den här för? Men... Ur! Ja, men ur! Så. Ja, sådär ja, sådär ja. Så här ska jag göra. Såhär, han där. Ja, perfekt. Han där. Han kan det här, då. Jag är proffs. Jag har ju kört där innan, jag. Jag tror man ska upp hit med den här grejen. Va? Ah! Jag klarar det. Du då? Jag fick en låda på hubben, så jag klarar inte. Mina lådor. Nu är det din tur. Ja, till spak. Det, jag tror det kommer hända någonting där nere nu. Nu kommer allting sprängas. Ja, en dörr öppnades. Här kommer en boss då. Det är ju tusen år för att ta en boss, för fan. Så. Ah! Ah! Jävla studsmatt det här. Jag skulle ha lådan studsat på den. Vadå, vad säger du? Lådan. Åh, oh, jag klippte! Ah! Kom igen, lådan, vi äger till. Ah! Nej! Sönder allt. Tjena, kom nu. Ja, ska man gå där?
Jag som öppnar den. Åh, den kommer boss tror jag. Kolla. Värsta porten här. Kolla, det är fågeljävel. Åh! Holy jävlar! Jävla drake. Jag släpp lådor på han. Jaha, klar banan. Det står loadar. Ja, jag klarar banan. I will be back. Åh, jävlar, helvete. Ja, en kompis där, tror jag. Han är rädd för att kolla. Ah. Vad gör han? Han vill gilla marshmallows med oss. Här kan hoppa över då. Nej! Jag dog. Jag lägger lådor här så klart. Nej, men där. Nej! Jag ska lagt en låda här. Här, precis på kanten här. En stor låda. Går det bra? Det är en fin låda, jag tar tid att göra det. Jag dog. Jag klarar det här. Vad ska man göra? Ska man skjuta en huvud eller? Bro gaming! Men jag vill resetta gubbjäveln! Så. Vad hände? Det där kom jag! Nu. Där. Nu, vi knuffar lite och sen hoppar vi. Nej, du klarar det. Jag ser det grumpiga spelet. Ja. Länge man spelar in nu, typ fan 30 minuter tror jag. Vad hände? Nu lever du också, vet du. Lever jag också. Klick på ett. Vad är det uppe någonting? Nej, jag måste hoppa över. Vänta om jag är i en låda här. Mina lådor. Nu kommer, fan vad fint spel det. Vad är det här? En låda? Typ Wall of Warcraft. Ja, det är bättre än allt liksom. Ja. Det är inget att slå egentligen mot Wall of Warcraft. Jump down! Ah! Ah! Jag dog. Upp! Lägg i låda! Kompanjonen! Oh. Oh, du får putta den även. Nej, vänta. Putta den. Jag kan inte lägga lådor. Jag kan inte komma över. Du bara står så nollskjutsa. Och du bara, chill pill liksom. Vad gör du? Jag dog! Ah, shit! Ah! Oh, det är nog! Nej! Ska vi avrunda eller? Ja, avrunda här. Okej, okay, glöm inte att likea, glöm inte att kommentera, glöm inte att gå in på Felix kanal, det finns i beskrivningen. Så hörs ni ses i... Ja, Sugkatt. Ja, så hörs ni ses i nästa video. Hejdå! Aftekira! Hjälp! Oj! Nej, jag har inte slog han. Det smittar av sig väl. Det gör han alltid. Åh!